har det blivit dags för klassisk jump-style. Och här är det alltså så att deltagarna har blivit instruerade med en dans innan denna tävling och ska nu köra den dansen så länge de orkar och inga missar tillåts, för då åker man ut på en gång. Då ska vi se. Här står de och laddar. Och där är de iväg. Det går bra här. Vi får se. Och men vad gör Rolf? Han missar helt. Han sätter sig ner och surar i ren frustration på rollen. Oj, oj, oj. Fröken Äppelgren åker ut på en bilen. Men vad gör Ian med? Vad gör Ian med? Han ramlar och vi har Nicole Kanon som vinnare av klassisk jumpstyle.